det blir en vinst. Berätta om matchen. Jo, skönt att vi vänner här. Kunde hålla tätt bakåt på slutet, så skön avslutning innan uppehållet. Och i andra perioden så blev det 3 mål. Det känns som att allting stämde. Hur var känslan på isen? Jag tyckte vi kom ut bra där i andra och ja, vi har 3 mål som sagt. Jag tror det blir 3-0 den perioden, så nej, det är bra. Och du var en av målskyttarna. Hur kändes det? Det var skönt. Erik åkte upp bra där. Så jag låg bara innan där i krysset, så nej, det var skönt. Hade du jobbat på målet innan eller satt när den satt liksom? Ja, jag satt riktigt snyggt där uppe, men hela målet var uppe, så nej, det var lite. Tack så mycket och stort grattis. Tack.